Är du nöjd med det? Ja. Ja. Hej, jag heter Leslie. 14. 13 maj blev jag 14. Jag höll på att skriva en låt igår, festen, men jag tror inte jag kommer ihåg det. Får jag höra lite? Ja, jag kommer inte ihåg. Man kan ta en gammal, en riktigt gammal som jag gjorde. En dag heter den. Vaknar upp, tänker en helt ny dag, sträcker mig lite och alltid känns bra. Går från mitt rum, nerför trappan, mot matbordet, äter skinkmackan. Checkar ut mitt schema, gästet är tema. Två engelsböcker, men tar bara den ena. Idag skulle vi ha glosprov. Går ut från dörren, där står en sven och glor. Känner sig stor och frågar om en grov. Kommer för sent, läraren börjar tjafsa. Nästan alla lärare är rassar på rasten, jag tapsar. En röv jag har på G, en överfin brud, hon går i åtta. Alla tjena! Åh, vad fin! Det är skolavslutning, ni vet. Det känns inte pirrigt, men ändå. Men först och främst går klart skolan, även om det inte går bra. Fast min mål, det är att bli rappare. Eller bli stort inom rappen. Bli känd, riktigt känd inom musiken. Från början jag har en syndrom. Eller jag vet inte om det är syndrom, men jag har ett slags sån handikapp som heter ADHD. Och jag har det som då, det gör mig rastlös. Så när jag sitter någonstans så börjar jag skaka så, för att jag vill gå ut och röra på mig. Jag har precis sparkat en kille så det blöd. Då vet du var han är då? Leslie? Nej, så han tappade honom. Ja. Vad hände? Nej. Jag vill bara prata med honom. Han trakasserar mig. Jag vill bara prata med honom nu. Han trakasserar mig. Vem trakasserar? Han David. David. Han lilla skiten, han rödhåriga. Lille David är åtta. Ja. Ahmed. Han sa jävla negativt till mig och han. Kom. Du sitter där. Sätt dig här och vänta. Sätt dig där. Magnus, snälla, jag ska inte gå någonstans för att stå upp. Nej, vi kan sätta dig ner. Per. Det är inte det trakasseringar om någon säger till en jävla neger. Är det inte? Är det det värsta man kan kalla dig eller? Ja. Suad! Kom hit! Ställa! Nej. Den gången sa han inte jävla Tommy ska prata med honom. Suad, sa han inte neger? Och jag bara puttar lite på honom. Sätt du dig där. Per! Du bara väntar där. Får vi inte gå till en trän? Nej, du står bara där. Eller sitter bara där. Ingenting annat nu. Egentligen, jag vill inte slå han. Jag vill bara säga till han, om du snackar så igen, jag kommer slå dig. Nu efter detta, jag tror han kommer visa respekt. Jag skjuter allting nu.
Det var ingen rolig skolavslutning det här. Eller? Den börjar ju så bra ju. Och David känner jag och haft honom i 6 år innan. Det är absolut ingen kille man ger och slår på hur som helst. Nej, det gör man inte. Nej, men han är inte kaxig. Nej, det är han inte. Ja, men det var ett sätt att försvara sig mot er. Han får höra så mycket han också. Ja, men han får... Du. Leslie! Vad tror du han får leva? Leslie! Skolan börjar om först i 30 minuter. Jag vill inte gå dit. Ja, men du måste gå till skolan. Hur mycket är klockan? Mm. Hämta mammas mobil på bordet. Nej, det gör jag. Du kan hämta den. Ge mig den. Ge mig den. Maj. Ja, TUI. Hello, Jackie. So cool. Vi ska inte gå till aulan. Vi ska gå till klassrummet med en gång. Hur har det varit i sommar då? Så där. Och så? Så där. Så där bara. Det var inte bra. Lele, vi ska vara där uppe. Nej, jag vill ska med. Hur känns det att komma tillbaka, Leslie? Tråkigt. Tycker du verkligen det? Deep down in your heart. Är det inte rätt kul då att komma hit igen? Nej. Va? Jag trivs inte i skolan. Jag tycker att det är tråkigt. Jag vill hoppa av, men jag kan inte. Du sa innan att det händer grejer. Nej, jag vill inte säga. Ska jag bara se om den räcker exakt 2 gånger till hans väg. Så om den gör det, då är det perfekt. Då är allt det fixat.
Vem är läs? Killen på 14 år, jag är läs. Kika så fort det går. Vem är läs? Killen som kommer att glänsa. Leslie. Fem, sex, sju, åt. Jag hör jag alltid folk som viskar gatan i tysta frågor. Vem är det? Vem är det? Allt för att visa vem jag är. Vem jag är. Det kommer gå. När jag går ut så hör jag alltid folk som viskar gatan i tysta frågor. Vem är det? Vem är det? Han pratar killen, men hon tycker bredvid. Shit mannen, han är faktiskt från Sofälle. En av 62, 45. Han var där när de slog. Alltså en soffa är ju helt okej. För vi, den andra grejen vi pratade om, ja, det var dumt att göra det den vägen. Mm, Per. Det var ju överstämning. Per. Gjorde ja. Alltså, vet du vad vi gör? Alltså, vi går i skolan. Kanske tre dagar, tre gånger om veckan. I veckan. Och sen vet du vad vi vill? Nej. Och sen vill bara så... Och sen vill vi jobba de andra två dagarna. Jobba med vad då? Jobb, prao som jobb. Ja, men nu typ... I en affär. Ja. Spelar ingen roll livsmedel, vad som helst. Men hålla på med musik, någonting då? Det är inget jobb. Kan bli. Vet man ju inte. Ska du gå med? Vilken var du någonstans? Här. Ska du gå här? Kan jag ta en sån här? Om ni börjar mumla eller snacka för tyst, då är det bull. Ut med det, skäms inte. Be dem gunga med på bilden, okej? Det är så fucka för mig. Ingen ska fucka för dig, så ska det inte säga. Innan uppträdet. Nästa grupp är Leslie. Välkommen. Tack så mycket. Du, klockan ett. Hade Camilla sagt till dig? Och det var ju så... Vad du var på? Och sen sitter vi här och väntar... Din brorsa är här. Blackline är här och väntar på dig. Klockan ett. Du kan sitta där borta. För jag sitter där. Men här nu, om vi ska kunna göra en grej ihop med Blackline, så måste vi ju ställa upp vissa regler för dig, va? 8:30 varje morgon till 11:30 då vi går och äter. Ska du vara där varje dag? Och jag vill inte höra någonting om att du har varit här eller du har varit där eller du får sova där eller någonting, utan du ska vara 8:30. Imorgon ska du redan börja komma i tid. Om du inte börjar sköta dig från att komma imorgon, då kommer detta inte funka alls. Okay. Då kommer du få fortsätta med detta hela tiden. Alltså imorgon 8:30? Ja. Vi ses efter skolan. Yeah.
min säng, min lilla systers säng. Mina skor, min hylla. Sen har jag foton från mig sen jag var liten. Detta är det nyaste fotot där. Den här saken, den är mycket fin. Det är Maria. Det är Jesus mamma. Du kan se om jag släcker lampan. Så ser den ut. Kom in. Hej, Leslie. Vill du ha något att dricka? Ja. Kolla. Jag kommer med. Om jag hade varit själv, jag hade inte haft någon mamma eller något sånt. Jag hade inte trott. Men sen Musa har läst med mig Bibeln och det. Så nu jag tror på dem. Ibland jag bara tar Bibeln och läser. Bara när jag öppnar boken. Så känns det som någonting kommer i mig typ. Och så ryser det. Så får jag sådana kalla kallar som. Och så att jag skakar. Ibland är det läskigt för jag sitter alltid med släckt lampa, allting släckt, tvn släckt. Sen hämtar jag en sån lampa, sån liten, där utifrån. Sätter jag den under mitt täcke. Sätter jag in lampan där och läser. Sen då när den rysningen kommer, det är så obehagligt. Jag är en man, jag måste tala det. VIP-kort. Jag ska tävla här för att jag gått vidare så Filundi rap-tävlingen går loss. Sup to sup. Lillebrorsan här idag ska kamma hem vinnarskap. Hallå. Ja, nu är det jag som bestämmer här, fattar ni? Ni ska göra det ni kan, förstår ni? För visa vilka vi är, Black Line, okej? Okay? Säg Black Line! Black Line! Säg Black Line! Black Line! Vi går loss, vi går loss! Black Line förstås! Leslie, Alex, Famosa, come on! Tack vare dig, och du kan göra så vi kommer längre. I ditt namn jag ber att du ska kunna hjälpa oss komma vidare. Jag vet att folk står här ute. Bäsli! Famosa som jag vann med. Ja, just det. Och Alexander. Här är de. Kul att se dig, Alexander. Ja. Den doftar. Det är på mycket folk här inne. Det är så här nu. Hi, Leslie. Nu är det egentligen framme vid att det ska bli måndag nu. Och det är nu vi ska säga hur det har funkat för dig, va?
och det har funkat bra. Jag är imponerad. Tack så mycket, jag svär. Ja, men det är upp till dig. Det är inte jag som gör det. Det är du som ska fixa det. Det är jag som har skött mig. Jaha. SLIE. Alltså, skriv inte bara mitt namn. Skriv 040 i så fall. Gruppen, eller? Ja. Aj, mitt ben, herregud. Det står bra här, ni är hemma här. Köper det. Jag tycker du skulle ha högre musik i dina lyra. Vill du höra din röst mer? Feta grejer. Börjar var vi in i ett, men nu är vi klädd och vi släpper som vanligt. Uppträda gör ni när sen är alltid klart. Vi sitter Malmö i fart såklart. Detta shit är onormalt. Så vad ska ni säga alla wannabes? Ni vet själva att vi är Malmös bästa MC. Famosa är på sin, du vet. Han har klarat en del. Men nu tar han om det hela tiden eftersom att han klarar inte det. Jag tror han fixar det faktiskt. Vänta, 2 sekunder sen. Alex Les och jag Famosa går emot oss och ni kommer lura. Ska vi slå vad där folk kommer hip och klädda? Hip-hop. Hip-hop, inte hippo. Inte hip-hop. Nu säger jag test. Flöde på väg till topp. Ingen kommer kunna knäcka sig över min döda kropp. Yeah, motherfucker. Bravo. That's the motherfuck spirit. Äntligen. Efter 100. Efter 100 år. Kom, man. Så besviken jag är. Menar du allvar? Ja, man. Rhymesen och låten är vår nummer ett passion. Så ingen diskussion, vi är klicken som. Det är sant, det är fakta. Låtarna kommer snart ut. Så det är bäst att ni aktar av vår musik. Så får ni abstinens, se till att alltid ratta rätt frekvens. För här har ni de speciella, de originella, de kriminella. Är mannen ej snälla? Nej, super, superstar. Okej, Leslie. Ja. Dina betyg för denna terminen. Hur känner du inför de här betygen? Var tror du att du ligger? Ganska bra. Så jag ligger inte på IG. Gay. Men jag ligger på GK. Förra terminen var jag inte här så mycket. Men sen när jag började gå här så började jag jobba. Mm. Du har varit här varje dag och du har varit i tid. Du har jobbat duktigt när du har varit här. Så att du har gjort så gott du har kunnat i de flesta ämnena. Så att ett gay i engelska har jag sett på dig. Om vi sen går över till svenskan. I svenska har du också, kommer du också få ett G. Känns det bra? Ja. Mm. Sen kommer vi till det lite mer osäkra som jag ser det, matten. Just matten i nuläget så har du inte riktigt nått upp till det som krävs. Riktigt än. Men du är väldigt, väldigt, väldigt nära. Men under hösten så är jag helt övertygad, Leslie, att ditt gay kommer finnas där. Och jag tycker det är jättebra jobbat. Va? Och sen har jag... Från ingenting till jättebra närvaro och godkänt i betyg. Så du ska vara så stolt av dig själv och jag är jätteglad för din skull. Och sen musiken, va? Ja, det har jag gay. Kanske får veta. Ja, precis. Så där har du ett betyg till. Så att du får njuta nu i sommar och ta nya tag. Jag är på väg mot aulan. Det är skolavslutning.
Så nästa termin går jag i nian. Så ringer du till mig. Ja, jag lovar, jag kommer och ringer så mycket jag kan. Min mamma ska åka till Ghana. Så nu borsta tänderna, det ska åka nu till Ghana. Jag fryser inte här, ta mjölk. Nej, jag fryser inte. Det kliar mellan ögonen. Ja, men det kommer efter en vecka, sen kommer du bara faktiskt mamma. Jag är förvånad över att jag inte känner någonting. Inte en enda. Men då tillbaka i september, tredje. Var ska du bo nu? Jag ska nu bo hos min pappa. Han bor också i Sofielund. Så det är bra.
du är 15 år idag och det betyder att du har blivit myndig på något vis. Så du måste börja tänka och välja dina kompisar. Alltså jag förstår att jag är 15. Jag ska inte göra. Förstår du det? Ja. Är du säker på vad du säger? Ja. Nej. Spela inte med mig nu. Jag säger att du är lätt lurad. Leslie, du kan säga något nu, men på några minuter så det är något annat. Alltså, du känner mig som du känner mig, för jag är din son och det. Men grejen är att typ, alltså den som egentligen vet om jag är lätt lurad eller inte, det är mamma, för jag har bott med henne. Ja, det är hon, för alltså, för jag har bott, alltså, jag har bott med Leslie, henne. Leslie, det tar 2 minuter för mig att säga att du är lätt lurad. För är du där själv så du gör allt perfekt. Har du kompisar omkring eller träffar du kompisar så du är något annat. Show me your friend and I'll tell you your character. Dröm som du går med. Even. Har du sett Alex? Har du sett Famosa? Ja, jag har sett dem, men jag vet ingenting om dem. Det jag säger, du tycker du vet ingenting jag kan säga till dig, Leslie. Mamma, hade du tyckt om Alex? Men har jag sagt här att du inte tycker om Alex? Har jag sagt den? Han säger att han känner mig. Jag kan lyssna på honom, men han vill inte lyssna på mig. Vet du varför? För att jag är mindre än han. Jag är hans son. Det är han som bestämmer över mig. Han vill ta en kontroll som han inte har haft över mig. Men han kan inte ta den på en månad. Aunt Sarah, har du min mammas nummer? Va? Nej. Ja, men kan jag få mammas nummer? Ja. Ingenting. Hej. Jag fick inte numret. Så, du kan sitta här. Jag vill prata med dig nu här. Ska vi lägga undan det? Vi kan lägga det framför dig på bordet bara. Och anledningen till att jag vill prata med dig är att du har varit borta väldigt mycket nu. Det gick 2 veckor utan att jag såg dig här i skolan. Och det har varit en historia med en lärare som du inte har varit så schysst mot. Kan du förklara lite vad det är som har hänt? Jag har inte kommit till skolan. Att du inte kom till skolan till exempel, varför gjorde du inte det? Jag orkar inte. Jag har sagt till dig ett par gånger att du ska utnyttja det du har inuti huvudet. Du är jätteduktig i engelska. Matten är hyfsad och du har chans att få godkänt där. Men du måste ju komma hit och visa vad du kan. Eller hur? Mm. Ja, jag orkar inte. Nej, men vad var det som gjorde att du inte orkade? För att, ja, du är så trött ut nu. Allt, hela skolan. Hela skolan? Ja, okej. Okay. Men kan du inte titta på mig när vi snackar? För det blir ju så genom att du har gått i skolan som du har gjort nu ända sedan 7:an. Eller ännu längre till och med. Att du kommer inte att få betyg i alla ämnen. Och du pratade också då att du hade ju till och med planer på att du snackade om att du kunde bli ingenjör. Sa du inte det? Sen tycker jag att vi vänder på de här papperna nu. Jag hör vad du säger. Du hör vad jag säger, men du... Ja, det jag hör vad du säger. Ja. Alltså när jag hörde talas om dig första gången så du beskrev som ett jävlarns monster här. Jag visste inte vem du var. Och sen har jag sett den här killen Leslie som är någonting helt annat bakom allt det där. Och det tycker jag, det är som är det viktiga. Thank you.
idag nu ska vi, jag ska ha möte med min socialsekreterare och min pappa. På grund av att jag är anmäld. För att jag puttar någonting på en räddare och nu snackar sitt skit. Så, din pappa är redan här inne. Stäng mig där. Hej, Ulrik heter jag. Lyssna. Jag har försökt ringa lite olika telefonnummer och sånt och inte fått tag på honom. Man undrar ju samtidigt, vad gör killen? Är det, vad håller han på med? Har han råkat ut för någonting? För vad jag vet så känner inte hans pappa heller till var han är någonstans. Ja, jag har inte sett Leslie på länge, kanske en vecka. Jag såg han sista på Augustenborg. Jag vet inte var han är. Kanske han är Sofielund någonstans. Shit, vad är den killen alltså? Nej, jag vet inte vad han håller på med. Jag var borta. Jag sov borta. Jag har inte varit hemma för en vecka. Jag vet inte varför. Jag bara trodde min pappa skulle börja skrika på mig. Så det är min ångest. Men du vet att jag har letat efter dig. Ja. Yeah. Varför har du inte hört av dig då? Varför jag inte hört av mig? För att jag inte velat att folk ska vara efter mig just idag. Eftersom jag har haft mycket att tänka på det. Typ här, jag har en ny kompis. Peace out! Så, vad har hänt denna sommar? Inte mycket. Du har bara försvunnit liksom. Sist då när du var här, du var där med Famosa. Ni kom och lyssnade på beats där ni skulle skriva till Malmö festivaluppträdet. Ni skrev lite grann, ni tog era block och gick. Efter det så har du inte ringt. Du har sin telefonnummer, vi ringer och mobilen är inte på. Du ringer inte och frågar när det är träning. Du bara skiter i alltihopa. Ja, hur kan du bara skita i det när det är en sån stor grej? Det kommer stora folk och ska titta på oss. Det kommer skivbolag. Vi har fixat klädersponsor. Vi har fixat allt möjligt. Och vi gör allting för vår och för er skull för att det ska bli något bra. Och då kan man skita i något så stort. Jag vet inte. Så ja, nu är festivalen. Du kommer inte få vara med. För du har inte varit med och tränat. Ingen träning, ingen uppträde liksom. Thank you.
Nej, ja, det är denna, 8, Salotta. Vad är det där, Leslie? Det är lugnt. Det är lugnt? Det är lugnt som helst. Ja. Har du funderat på vad vi pratar om igen? Om vadå? Du lagar hytet. Nej, men jag anser inte det som ett hot. Fortfarande inte? En kula säger man död. Jag tittar inte på honom så. Stressa inte, lugna dig. Gärna sitta. Det var ju bara till helvete. Det hade varit där och hände inne rätt så. Nej, men det är inget hot. Det är inget hit. Nej, titta inte på han. Jag sa ett skott i huvudet om han var död, så. Okej. Okay. Några frågor inför förhandlingen? Ja? Några frågor inför förhandlingen? Inför? Inför att vi ska börja den berättgången? Ja, måste. Nej, men... Du ska göra det bra, jag svär. Du ska snacka med dem, vad fan ska jag säga. Jag är en klient, han ångrar det han har gjort och sånt. Är inte bättre att du själv säger att du ångrar det? Nej, det är bättre om du kommer från advokaten. Nej, det är inte du bättre. Det är liksom bara jag som säger någonting. Skitsamma, vi ser vad som händer. Johan Hansson som är ordförande, han kan vara ganska bärsk. Vad bärsk? Ska han skrämma mig? Han kan vara ganska bärsk. Så försök ransonera ditt breda leende, va? För det kan uppfattas fel. Ja. Uppfattas fel? Ja, Leslie, när du ler så, om man pratar om allvarliga saker, man pratar om stöld, om man pratar om olaga hot, sånt där. Ja, men tyvärr, jag kan inte hjälpa. Det finns ingenting jag kan göra. Jo, du kan... Jag kan inte. Jag svär på allt. Gå och fråga. Ta mig du till... kan dra ner på det lite. Jag kan inte. Jag svär. Hade jag kunnat ta ner det, jag svär på alla möten jag hade... Vi hade stängt. Vi hade bara så. Mm. Jag sa, jag kan inte. Fast folk tror att jag... Jag har hånat dem och sånt bara för jag skrattat, men jag kan alltså inte det, hjälpa. Det är så det uppfattas, va? Du får förklara det, därför, igen. Det är därför jag säger att dra ner på det lite. Försök hålla igen på det. Tingsrätten har överförhandling i mål mellan allmän åklagaren och Leslie Gillard Kusubietai. Parterna kallas stan 8. Ungdomsalternativet för mina brott som jag gjort, misshandel som jag har blivit dömd för och sånt. Så nu går jag på UA för att de säger att jag ska kontrollera min ilska. Men jag har ingen ilska. Det är normalt som helst. Det är bara det att när jag slåss jag skiter i. Det är inte min ilska. Jag bara bryr mig inte, för jag pallar inte. Om jag väl slås, va? Jag slås för att vinna. Vad ska jag... Det är bättre om jag slår personen tills han håller käften. Vad ska jag... Slå han så han ska gå och snacka igen. Jag slår han som får på flabben, sen slut med det. Så är nu här. Ja. Och det är de som tar fram min ilska. De tjafsar helt mycket, de fattar inte, de tror det är de som vet allt. Fan vet de. De har aldrig varit med, hängt med dem jag har hängt. De kommer aldrig ens komma nära, bara för de har träffat folk som jag. De tror jag. Jag har sett såna typer som där. Ja, okej. Okay. Du har sett såna typer som mig. Men ingen är som mig. Jag är inte som någon annan. Ingen är som någon annan.
problemen tycks bara komma mer och mer. Och vad som händer näst, det är bara Gud som ser dem. Bitchy, om jag klarar en till dag med huvud mot en dag, ber jag Gud efter svar. Efter svar. Gud, säg mig, vad är mitt nästa steg? Och Gud, varför blev saker som det blev? Men jag vill bara veta vad som kommer hända. Var ska jag ta mig till? Var ska jag vända? Vill ha min mamma, vill inte henne lämna. Men det känns som jag redan gjort det, för jag är ensam. Har gått en lång väg, för sent att gå tillbaka. Vill inte återvända tillbaks där allt startar. Där allt brakar, där pusselbitar saknas. Där många nätter med tårar på kinden har jag vaknat. Gör mitt bästa för att inte vända. Kappa mot vinden, blir spottat på och betraktas som din lilla skiten. För inte hänga med mina boys och deras föräldrar. För de är rädda att deras barn ska bli kriminell. Och med min blick mot det blå försöker jag förstå att det är för många som lever så. För allting känns bara hopplöst nu. Som med min blick mot det blå, Gud vad säger du? För från skolan är jag utslängd, så fuck det. Civilisationen är jag utslängd från, så fuck det med. Varför någon blir det så här? Bara trouble för mig i denna fucking värld. Och jag bitchy, om jag klarar en till dag med huvud mot det blå, ber jag Gud efter svar. Gud säger mig, vad är mitt nästa steg? Och Gud, varför det? Jag ska ta ett urinprov för att visa att jag är negativ. För att socialen, de tror inte på mig att jag är inte negativ. De tror jag är positiv. Så nu ska jag ta ett test här inne på FMN. Ja, FMN. Det är föräldrar mot narkotika. Och här inne tar man urinprov. Så, och så det jag vill är att du kissar nästan halva muggen till mig. Okay. Jag stänger till dörren, men jag tittar på dig i spegeln. Vänta. Men, kan jag sitta på vattnet? Ja, ha vattnet rinnande, det brukar hjälpa. Det är svårt. Ta en kopp kaffe så länge. Eller kopp te är bra. Det är vattendrivande. Så, ska vi göra ett nytt försök? Då har du din mugg där. Så att du kissar den. Brukar det hända så här då? Sätt nu den ena handen under vattnet. Det är nästan alltid så här första gången. Det tar lite längre tid. Det gör ingenting. Ta den tid du behöver. Okej. Nu. Räckte det? Det räcker med det. Jättebra. Imorgon får du svar. Då uppger du bara det numret som står där över. Okay. Ser du? Det är numret på ditt prov. Skulle det vara positivt på någon drog så får du väl komma hit igen. Kan du vänta när vi ska sitta och läsa Bibeln? May the Lord answer you in the day of trouble. May the name of the God of Jacob defend you. Amen. Amen. Men vem har gjort det? Det är frågan.
Jag har gjort massa saker som jag ångrar. Som jag vet att jag inte borde ha gjort. Förr hade jag en annan bild. En rund tavla och så när jag satte in kabeln och så lyste det lite såna fina färger. Jag vet inte vad den är, den har försvunnit. Så jag har fått den här av min mamma så jag sagt upp, och så har jag satt upp den här upp. Den är lite sänd, men vad spelar det för roll? Sprickorna har kommit på rätt ställe. För man ser exakt huvudet här, händerna. Man ser exakt här hennes händer, hennes ansikte, stjärnorna här, blomman här. Och överdelen här och korset. Jag vill inte sluta som någon knarklangare eller någon knarkare. Jag vill ha ett normalt liv. Ta studenten, gifta mig, få barn, leva bra. Ja, han är på väg att uppträda så jag ger på att jag fixar håret så han ska se fint ut. Alltså när det är sån här event så kallar jag det inte uppträdande för det är en tävling. Det är ödets rappare, det är SM. Och det är på Jericho där du har 5 minuter på dig att köra. Din show. Sen efter om du vinner deltävlingen här i Malmö får du åka till Stockholm och tävla där i finalen. Om du vinner där vinner du $1,000 och en resa för 2 till New York. Musiken är som alla andra sporter. Det är desto mer du skriver, desto mer du rappar, desto mer blir du van i rösten, desto mer blir du bättre på skrivandet. Och det gäller bara att skriva, försöka få bättre beats. Sitta här hemma i ditt rum för tiden liksom. Hålla ner dig. Va? Hålla ner dig på det. Alltså detta är vad studion ser ut för tillfället. Lumpenstrumpa. Det är en scen. En stor scen. Bara så, ett hav och publik. Släppa micken. Och publiken fortsätter att sjunga min låt. Det är typ kanske 10 000, 15 000 folk. Det är en dröm. Det är en dröm. Medborgarplatsen. Alla glor helt mycket, man. De vet, man. De vet. I'm a celebrity.
I'm a superstar. Folk vet vem jag är. I'm a hustler. Det finns bra motståndare. Men inte läge för läge eller någonting. Men det är den inställningen jag har. Att jag kommer vinna denna tävling. Det som kommer upp på scenen här. Härnäst, det är en kille från Malmö. Han är 16 år gammal. Jag tror han är den yngsta av alla som är med ikväll. Vem vet, det kanske visar sig jag kanske är den bästa. Jag är Joe Leslie. Kan du visa dem? De som står i publiken och tittar på. Flippa ut nu, annars kommer folk. Jag, detta är min show, inte din, det måste du förstå. Yo, Leslie här, Black Line. Där rullar ut den röda mattan, jag med stil är här. First one, vem är det? Svärsta klicken säger det där här. Det där är stil, vilket tunga bära. För folk vill dra ner när de ser. Vi är fler, namnet är Black Line Entertainment. Large money, yeah. Ettan i Årets Rappare 2005. Det är ingen mindre än... Ta Adel, trycker keps, keps, ta Adel, trycker keps, keps. Adams Way! När ska vi spela in? Jag vet, imorgon tror jag. Imorgon? Sup, player? Sup. Hey, don't say. Sen du kommer. Du går till fortfarande i skolan. Kom du in i basket? Där var du. Hej, did that with you? Fuck that. Lou, bigger nigga, Leslie. En nästa upp. You know what I mean? Han är den bästa artisten i Sverige som rappar på svenska. Jag har ingenting emot Petter, jag har ingenting emot Ken, jag har ingenting emot de andra. Ja, det är mycket kärlek. Men han är 16 år och han är på deras nivå. Tänk när han är 20 år, om 4 år. Han kan producera, han skriver låtar. Det finns talang här i Malmö, det är bara... Dansa, Michael Jackson. Right? Dansa, Michael Jackson. Dansa, Michael Jackson, no. Dansa, dansa. I detta område, det är bara somalier och svarta och zigenare som bor här i detta område. Alla dessa barn, 1, 2, 3, 4, 5, 6 är zigenare. Det finns araber här också. Money, money. Det är ghetto. Han hustlar. Leslie! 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 Har du någon telefon med? Har du någon telefon, Simon? Förlåt att jag kom för sent. Du måste skriva en nationell pris. Är det nu? Ja. Yeah. Nu. Nu. Nej, du har inte gjort av delen. Du får göra det nu. Kom igen. Är hela denna? Ja, då är det så här. Ge hjärnet. Skriv hur mycket du... Om du skriver 5 grejer, en enda är rätt, så får du poäng för den. Va? Fattar du? Och de andra 4 är bara dumheter, så gör det ingenting. Bara satsa och skriv. Fattar du vad jag menar? Ja. Mm. Men får rast efter? Ja. Bara, du får rast direkt, du är klar. Men... Tänk nu inte så, jag måste ha rast, för det här är viktigt. Fixar du ett grej här så ligger du bra till. Ja. Mm. Där är 2 pennor. Vi får se om jag hittar en bättre här. Kom. Det är rart. Men stör han inte. Han håller på att skriva. Kom. Wow. Vilken grej.
sitta med de två? Pallar du sitta här? Mm, okej. Okay. Men han ska inte stå och röka så att... Det var de här, va? Vill du ha till soffan nu? Asså, jag måste få röka. Hallå? Hallå? Snälla, kan du bara få gå ut och röka? Detta är nationellt prov. Du får inte bryta det på något vis. Är du så röksugen så du inte klarar? Faktiskt. Mm. I'm in love with a stripper. Ja, klart. Kalle, stå inte där och snacka med honom. All right, kom. Alla står här, vad säger du till mig? Du får prata med mig som har flytt. Det är därför jag... Aha, just det. Packa bort, släpper min platta snart. Kan du fatta hom? Skrattar åt folk som vill vara som oss. Men jag kattar dem snipp, snabbt, slut. För ingen backar, de kan nacka slicken. De du vet, packa, shh. Jag har hittat en flickvän. Jag vet inte vad kär är. Jag vet bara att jag tycker om henne. Mycket. Väldigt mycket. Hallå? Ja, jag är här. Ja. Yeah. Bruksgatan, Svedala. De kollar som de har aldrig sett någon förr. Ja, men klar. Ja. Vad är din skola? Inte så fint. Du kommer säkert att ställa egentligen vårt matsal. Det kommer bli en liknande restaurang. Det är som Svennes skola. Ja. Sofielund. Mm-mm. Hur många går i den skolan? Hur många som går här? Jag vet inte. Inte många. 120 kanske. 120? Något sånt. Vet du, finns det många invandrare här? Mm, nej. Typ så fem familjer i hela Svedala. Jag umgås bara med svenska. Ja. En liten Malmö, eller själva staden Malmö är tråkig, men det finns ja, men mycket mer att göra. Det är bättre att ha barn som växer upp här än Malmö, för här är mycket lugnare. Nej, det beror på vad dina barn får för en uppväxt. Det är bråk, vad kan man säga, knark, såna grejer. Här gör man inte sånt. Ja. Yeah. Som sagt, man blir som man umgås. Mm. Jag är snäll. Nej, det vet jag. It's so long since the way I worship, man. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I believe today, as I said earlier, it's a very special day in our lives. Yes. Oh, my name is Tawara. Oh, my name is Tawara.
där var tusen gånger bättre än att vara ute med kompisar och blaza. Jag sa på allt. Ja, det är bra att tänka så. Nej. Var min telefon? Ska vi hem till dig? Vad ska vi göra hos mig? Jag vet inte. Vad ska vi göra hos mig? Hämta ett askopp till mig. Business card. Tja! Yeah, hammer. Yeah, blood. Do that. Hey. Vet du, hon är famosa. De tycker inte om varandra. Sen så kommer konstigt det. Ens bästa kompis och ens flickvän tycker inte om varandra. They fucked up. Wagwan. Vem är det? I gotta go out and handle my business just like a real nigga. Hey. Shit. Sakta, sakta. Sakta, sakta. Sakta, sakta. Det är en hustler. The rivals, man. Var det till länge sedan ni såg? Vem gör hon där? Kom, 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 kom. That reminds me. Du drar inte riktigt. Kom, det är ett tisak, man. Kom. Yeah. Stillbild. Det är slut med mig och Daniela. Vad fan är det, man? Hon säger, man. Kom och med i skolan. Vi ska bara handle our business. One minute. Polis, polis. We hustle, man. About that money. About that money, man. Yeah, yeah, yeah. This, man. Know what this is? Know what this is? Big hustle money, babe. About that hustle, man. Hey, yo, you get for me, can spot the quit, the murder beat, the made me not talk from David, my soccer made with gift to the other beat, and you're from clicking, so them not the me, cause the man in bang, and she for grease, so you get to them, the bitches, peace. Straight up Gucci, eh? Hustle rubber band, man. Man, they will flop, man, to east of his shade. Rona, they will stuck at them. Svenskarna är för rona, them. 100 gram. Fan vet ni. Se den här platina. Fan vet ni om det. Se den här mässan. Den är mycket bra till olika saker. Tja! Han är alltid där på den här. Vi har gjort typ allting tillsammans. Allt. Det är min boy, man. Svär. Det är som... Det är som... Jag är famosa, min boy, vi har varit boys sen vi var 4 år gamla. Minns när jag brukade göra mackor med 1 kilo ost på mig i mikrovågsugnen. 30 sekunder. That's some real shit.
Thomas. Det här det är min brors dotter. Det är Bonnie. Framtiden, det är någonting man måste ha i livet. Jag tror att om jag får barn så kommer jag bli en snäll pappa. Ja, min bror är i Ghana. Hans mamma mår inte bra. Jag vet inte vad det är med. Vet ni vad? Min bror har åkt in i fängelse för sån onödig grej. Och de gav honom för högt straff. Så han är inte tillsammans längre med sin fru. Musa, lazy, there. Entourage, you know the drama's on, they're shrat, nigga, better get back. But if anyone tell them, nigga, don't fight, just slide. I'm just nigga green and I just might just buy all your motherfuckers in their tight. Oh, my God, giddy, get gosh, my boss, slicker than yours, your broads up in the car. Det är mina beats in the hat. And ett av mina beats I must köpa. Det här är med crime, det är inte hiphop. Det är en annan stil från England. Hejsan, det här är Leslie. Hej. Hejsan, jag söker en av era A&Rs. En av våra? A&Rs. Okej, är det på utländska eller? Vad menar du? Är det utländska artister eller? Ja. Svenska? Utländska? Nej, svenska, svenska. Svenska, det är kvalitet då. Okej. Okay. Hallå. Hejsan, det är Leslie. Jag ringde innan. Jag blev kopplad till Mattias Wachtmeisters telefonsvarare. Så jag fick inte tag på honom. Okej, pratade du in där? För att det är han som är inne på den avdelningen. Okej, men jag måste få tag på honom. Jag är artist. Så jag undrar om du kunde koppla mig direkt till honom. Leslie. Okej, du är lite bara. Pussy, wow, pussy. Förlåt? Va?
Mattias. Ja, hejsan, det är Leslie. Hej, hej. Hejsan. Jag är en artist och jag ringer till dig för att jag har en demo som jag skulle vilja spela upp för er. Okej, ja, du får gärna skicka med en demo, det går bra. Men jag tänkte fråga om det inte gick att boka in ett möte istället. Jag vet faktiskt inte, jag har ganska mycket just nu och tyvärr kan jag inte ta möten med. Och vad jag vet om skivbolag, du skickar en demo och sen tar det tid innan de lyssnar. Om de ens lyssnar på det, om de inte slänger väck den i någon papperskorg bredvid. Kan ligga någon i den? Ja, men jag vill inte det ska hända med min demo. Prova lite senare och ringa. Men skulle jag kunna få hans mobilnummer? Tack så hemskt mycket. Mm, tack. Ja. Hej. Alltså varför finns det ingen möjlighet till att jag skulle kunna komma in nu? Eller få gjort någonting nu med er? Ja, därför att vi har väldigt små möjligheter att signa några nya grejer överhuvudtaget. Om det inte är ni som signar mig så kommer någon annan signa mig. Och då är det deras vinst. Det kanske låter kaxigt, du vet, men det är så det är, jag bara säger. Nej, men jag fattar. Det är den inställningen måste du ha. Det är jättebra att du har den. Ja, Mikael. Det är jag som är Leslie. Jag vet inte om du har talat om mig innan. Men jag är en rappare från Malmö. Jag är 17. Just det, ja, jag vet. Vem som är med på den här Gonza-samlingen? Ja. Jag har en demo som jag skulle vilja spela upp för dig. Skicket. Så, tillbaka till Sofie Lund. Resan inte. Vet du vad det betyder om det finns skor där uppe? På elledningen. Så brukar det betyda att det finns knark i området. Vad är det? Dolce en banana. Hallå? Tjena. Eftersom du hela tiden satsar mer på musiken än på skolan, så mycket på musiken så att det inte fungerar med skolan, så kanske det är bättre att du lever ut din dröm i musiken innan du liksom fixar skolan. Alltså, nej. Skolan först. Som vilken vanlig människa som helst, skolan först. Bara jag har vissa svårigheter, men de svårigheterna kan man jobba med. Fast det finns olika sätt. En praktikplats, det är inte skolan. Praktikplatsen kommer inte ge mig något betyg. Nej. Det är väldigt svårt för oss att arbeta med problem som inte är tillstädes. Alltså som inte är där. Du har ju så hög frånvaro så att vad vi än försöker med
så bara faller det platt i marken. Eftersom du inte är där. Kommer man inte, då kan vi inte liksom samla. Ja. Och sen förstår jag inte varför du inte stänger av den. Ja, för de ringer och stänger av den helt och hållet. Jag väntar på ett viktigt samtal. Ja, det kan du väl inte ta emot nu? Jo. Nej. Det är inte viktigare än det. Nej. Det säger en del. Ja, det säger en del. Vad är det? Lägg nu att ni ska ta tillbaka mig till skolan. Jag får ju inte komma tillbaka till skolan. Vi har satsat enormt. Okej. Okay. Okay. Vi får diskutera. Alltså är det samtalet jag väntar på mycket mer viktigare än det här samtalet. Så. Var vi ligger inför din framtid är en annan diskussion. Det här är en diskussion om varför vi har gjort som vi har gjort. Ja, och då är den... Om vi snackar om den andra diskussionen en annan gång så kan jag stänga om min lur i såna fall. Vi når ju ingenstans. Och när vi då har möte på möte och visar tydligt och sätter gränserna är det här. Och du bryter det gång på gång. Så tar vi att tåla med ett slut. Fast jag ska inte ha barn imorgon om ett år, två år. Jag vill ändå ta student för att kunna säga till mina kids. Jag går i skolan. Hur ska jag säga till dem gå i skolan om jag själv inte har tagit studenten och jag är född här i Sverige? Jag kan alla regler utantill. Klasskamrat, Arbon. I och med att jag inte går i skolan längre på den här fucked up skolan så är det så. Körde hela flaskan innan vi jiggi. Tack. What's up? The club is us tonight. I mean, the ladies are ready to fuck tonight. I like the head, I like the way they get it right. But we good, we straight, we out. We're from. Okay, give it up for Janaka! Janaka! Play the music. Good morning! Hey, Oscar RVN! Yeah? Janaka! Detta nummer ett, kompis. Jag hör inte mig själv tillräckligt bra här. Musiken är inte tillräckligt hög här. Hallå. Sluta! Sluta! Kolla om musiken blir bra nu. Om du höjer här och här. Är ni mitt för hög? Är ni mitt för hög? Här. Ja. Sänk mig mitt för musiken, musiken, musiken. Vem har hört denna låten? Vem har hört denna låten liksom? När ljudet är bull så blir min show bull, du vet. Och jag brukar inte göra bulla show så jag vill helst att ni fixar ljudet innan jag fortsätter med show. Okej? Okay? Spel nu, man. Jag kan inte vara här i området hela tiden, man. Jag måste... Fan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Leslie. Happy birthday to you. Hej, Khaled, kom. Tårta finns här. Skynda dig. Grattis, brorsan.
varsågod. Tack så mycket. Släng hit min dricka. Men jag har också min dricka här. Då sparar jag. Ja, ja, det är okej. Ja, men då har vi lite, så lyssnar vi lite och snackar lite, va? Det är bra. Ja, okej. Kanon, men då sätter vi den. Tid inbokat hos Playground. Jag svär med Guds vilja. Jag kommer bli signad. Watch your jaw, cause I break your jaw. Apokasa. Ja, ja. Ja. Sikta mot stjärnorna. Så. Yes. Yes, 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 yes. Hej. Hej. Martin Tjärnda. Hejsan, det är du som mötte inte nu. Är det det? Visslig. Trevligt att träffa dig. Välkommen hit. Hej. Hej, Martin. Vi kan hoppa in där igen. Det är som en lunchrummet egentligen. Det är en bra ställe. Okej. Dra in den. Dra in den. Vad tänker du göra med ditt liv? Jag tänker bli musiker. Ja. Har du jobbat med något skivbolag innan? Alltså, vad menar du typ? Har du haft någonting att göra med något skivbolag alls? Har du gett ut någon låt på något skivbolag eller? Nej. Vad tänker du liksom? Alltså, så, typ... vad skulle du vara ute efter? Jag kommer hit för jag, du vet, jag vill ut. Jag har varit... Jag har hållit på länge, du vet. Nästan så att det känns för länge, för det har varit länge. Ja. Men du vill ha ett avtal med ett skivbolag. Det är det du helst skulle ha. Hur många spår är det? Jag tog med... Jag tror... Jag... Vänta, 8. Jag hjälper dig precis till starten jag gör. 2 år och 2 glada månader. Det är det bästa jobbat med när det kommer till förhållanden. Vill hålla dig men kolla baby du blev. Vi fick lite problem och du sa det var ditt fel. Sprit den bara hjälper ibland. Till skillnad från dig som alltid var där med hjälpande hand. Tänker tillbaka så jag känner skam. Vem är jag? Det kanske borde stanna med i killen innan mig. Jag vill att du glömmer allt som har hänt och allt du förlåter fast det är för sent. Att du låter fast dig för sent. Önskar jag kunde glömma. Det är så mycket jag vill att säga sen förhållandet sprack. Tack för det gjorde killen till mig. Du kommer kär. Men det lät skitbra. Jag brukar behöva lyssna ungefär 23 gånger innan jag hör vad folk sjunger. Så jag får lyssna lite mer så jag fattar texterna ordentligt. Ses en annan gång. Varsågod. Tack så mycket. Just nu försöker jag köra till 100. Inte låta någon eller något hålla tillbaka mig, för du vet, jag har lätt för att tappa koncentration, du vet. Och just nu, det finns ingen tid att tappa koncentration. För om jag tappar koncentration, jag är off track. Och off track kan jag inte vara nu. Off track kunde jag vara när jag var 16. Tack. Sitter den. Ja. Nu har vi den.
gick förbi en fin brunett. En sån där chick som du gör till wifey. Så jag checkade så hon inte hade någon kille bredvid. Det hade hon shit, så det där var min kul, jag hojtar shorty. Vad är namnet? Har du tid så har jag tålamod. För jag är mannen som kan visa dig och ge dig vad du vill ha. För numret tiden lyder vad jag vill ha. För du gav mig det där sättet som du rör dig. Gör ingenting mer än att förför mig. Shit. So much ice in my mouth, man. I never cheap talk. Recognize. Shit. Är det hype? Yeah. Yeah. Vill du ta om den? Listan. Min stadslåt kommer in. Se mördaren. Efter Hotness. Talk, vadå? Ah, just det. Talk, jag tror att talk is cheap. Det är bara så du kommer ha. Okej, ladies, gå ut där. Du kommer in där. Har du sett den? Nej, nothing but. Men vi kör den, känner folk till, så inte jag är den snokar ännu för mycket. All the gallon with the card to cook. Still banging the bang bang on that kush. Ugh, vad menar han? Så han stack och sa som han var sena. Men vad fan, vem kan? Ingen kan. Nej, ingen kan besegra han. And han is me. Yes. L-A-C-E-E. Rap. S-K-R-I-L-L-A music with Leslie. Yes. Same J Ice with me. Yes. They're my big brothers indeed. Yes. Hot stats. Så kommer det låta ikväll. Kväll. Mina boys jag har. Jag ser hur de är mot mig och jag respekterar det. Just därför kommer många av dem kunna äta i min tallrik utan problem. Äter du någons tallrik nu? Ja. Lite. Jag äter lite av Lazy's tallrik. When I say make some, you say no. Make some. Leslie. Jag tycker min stil och som jag vill. Hej. Allt bra? Hur är det? Det var bra. Ja. Det är Frida. Hej. När jag såg Frida första gången var det mig själv. Jag ville göra. Jag hade snackat med henne på MySpace. Jag skulle spela. Jag ville göra en track på hennes track. En remix. Sen så efter att komma hon till Malmö. Så satt hon där. Så. Bara. Hon sken till och med. Ha? Du sken. Eller först när jag träffade dig de första gångerna, jag var helt galen. För typ, du vet alla, typ min Vira och Effie, alla dem, och jag skickade sms sånt till dig, jag kunde inte höra vad någon annan sa. Du vet, jag typ, jag vet inte. Jag kunde typ inte tänka. Alltså, jag trodde inte att när man var kär att det var så som på filmen, typ. Att man, du vet. Det var som på film. Hur du skrattar. När du kollar på mig.
min wifey. Du, jag tänkte, och det är bra med mig, jag tänkte jag skulle ta det på orden. Vi gör en singel, va? Pröva en singel? Ja, en singel. Ah, the nice. April, vad tror du om det? April, ja, det låter bra. Mycket bra. Jag diggar ju verkligen här i Gunga Malmö, men tycker kanske ändå inte att det är liksom optimalt singelval, eller man tycker att den är jävligt fräckt. Ja, den är tung, fast det finns mycket, mycket mer, tro mig. Ja, jag förstår det. Jag har saker för 20 album. Okej, okay. Det är bra. Du får så bra, Göran. Detsamma, ha det gott. Okej, hej. Mamma! Jag ska släppa singel i april. Ja, vad bra. Jag sa till dig att du ska att inte ge upp, eller hur? Ja. Vad är det vi snackade om? Att det kommer. Mm. Nu är du glad, va? Ja. Mm. Hallå! Jag på denna våningen. Jag får skivkontrakt. Jag ska släppa. Just nu känner jag mig extra. För alla vet att jag har koll på det här. Från istället där de rap var de kommer ifrån. 14 år, fortsatt jobbet vad jag kommer ihåg. Hjärtat backar till musiken, snart är det dags. Jag på detta hela livet, det här är min chans. Egna studio keys. Min första egna studio. Jag sa att jag skulle ta studenten, gå ut skolan. Jag ska bli en känd hiphopartist. Känd hiphopartist är jag redan. Fast inte så värsta känd. Men mitt namn är ute. Skolan. Jag vet inte, jag ville verkligen gå ut skolan. Fast det är en annan sak när du vill gå ut skolan för din mammas skull och inte din egen. Jag ska ta studenten. Jag kanske är 30, jag kanske är 40. Jag ska ta studenten. Musiken har räddat mitt liv. På så sätt har jag haft tur. Musiken tog mig ut från istället var att göra ett inbrott. Det kanske låter klyschigt, men det är så det är. Tingsrätten har rullat fram ingen mål mellan allmän åklagaren och Leslie Edgila. Det är jag som bestämmer, fattar ni? Ni ska gärna det ni kan, förstår ni? Jag säger inte här att jag är 100% hel. Det är klart, egentligen fattas det någonting i mig för att inte snacka med min far. Så du vad jag menar? Det är det jag säger. Du tycker du vet ingenting jag kan säga till dig, Leslie. När tiden går, ibland man får acceptera vissa saker. Jag är min egen man nu. Så nu när allting går bra och allt är som det ska, så tänker jag till mig själv att allt är planerat. Boom, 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 boom
Men det kanske bara så som vi är. Bara för att visa inte verkligen förstå där vi kommer från och så som vi mår. Där umgänget på ett sätt sätter den på fel spår. Jag växer upp med jointar och ute på min gård. Precis börjat fatta hur snabbt tiden går. Den nya generationen lever friare. Utan tvekan detsamma för uteliggaren. Ingen stäcker ut den han får tigga den. Alla medvetna om att de finns men de stirrar ner. Vad ska de yngre från lära? Att vi är lika värda fast från skilda världar. Och att det kommer alltid att vara så här. Där drar mig tillbaka och det är då det slår mig. Vi måste lära oss. Det kommer fixa sig till.